som vanligt, som alla dagar när man ska iväg och jobba. Man är lite trött, var ute igår, tjejen är förbannad för man kom hem sent. Och man är irriterad för man alltid har för liten bil. Då ska jag bara hämta upp Lillis innan vi åker till Heron City. Tja! Ja, tjena, du är tidig. Ja, fan. Din ringklocka funkar inte. Ja, jag vet. Den är lite dålig. Så. Är du klar att dra, eller? Ja, jag måste fan packa lite grann. Ja, men det känns ju när man kollar runt här att du totalt dödar den här blicken som alla har. Att skateboard är så trashigt och det är bara supa och fest. Ja. Det är inte så riktigt, eller hur? Nej, fan. Kolla på Tony Hawk och Rodney och de här duktiga åkarna. Det är inte alls så. Liksom. Då kan man inte hålla sig kvar så länge om man lever sånt liv. Det här är en Ninja Skate. Det fick jag av min gode vän Björn Holmberg uppe i Falun där jag är född. Hur länge har du kört skateboard egentligen? Sen 1978. Ja, så du har kört i 25 år alltså? Ja, inne på 25 året den här sommaren. Hur gammal är du nu? 38 blir 39. Så nu får vi inte störa Lillis, för nu håller han på att meditera, värmer upp inför showen. Det är alltså uppvärmningen för en skateboard freestyle åkare idag. Uppvärmd och klar, eller? Uppvärmd och klar. Ja, perfekt. Ja. Nej, men då plockar vi på stojorna så drar vi då. Så nu är jag på väg till Heron City, sen som vanligt. Jag skulle varit där vid 10, nu är klockan. Ja, nu är den 10. Jag ska försöka hitta på någon jävligt bra bortförklaring. God morgon. Hur är läget? Ja, det är bra det. Jo, jag är på väg. Det var lite jobbigt med trafiken här på Glömstavägen. Det hände en liten olycka där. Men jag är där om 5-10 minuter. Och jag har inte så mycket grej med mig, så jag riggar upp det där på en timme max. Ja. Okej. Okay. Ja, men då ses vi snart. Nu ska vi se. Man får ju inte stå och parkera. Jag brukar kunna fixa det. Rätt så smidigt ändå. Så där, det brukar funka. Ja, som sagt var, jag hade precis en vild diskussion med väktaren här på Heron City. Han tyckte att jag inte skulle parkera utanför entrén när jag skulle lasta in mina tunga prylar. Och han var väldigt hård, tycker jag. Men nu sitter han i alla fall uppe hos vaktchefen och pratar vett och etikett. Så att jag känner mig väldigt nöjd med dagen än så länge. Skateboardcykel förbi. Okej, är du redo, Lillis? Kommer åka hem igen och träna lite mer.